Hej hörni, välkomna. Tjena. Välkomna till Vintage Sports Club. Idag har jag med mig Patrik som är, ja, vad ska man säga, hojerberoende. Kraftigt hojerberoende. Och vi lärde känna varandra när jag var med i den lilla, fina, exklusiva hojerklubben och också hojerägare. Hur är liksom, finns det en hojergemenskap liksom bland hojersamlarna? Ja, men det gör det nu faktiskt. Mm. Alltså det gör det. Mm. Det är, alltså här i Sverige så är det så, märket är rätt litet fortfarande. Ja. Eller sådär, så att, men internationellt absolut. Mm. Och vi är ett gäng i Norden också som har kontakt. Ja. I Danmark, Norge och Sverige. Ja. Sådär, så att, ja, men det, jag tycker det är en community helt klart. Roligt. Ja, men för jag kände så att det var liksom, vad ska man säga, att när man fick på sig den där hojen och med den fina liksom loggan, att det var liksom någonting, ja, men det är något speciellt med det här märket, ja, att det liksom, fan, det där är fasen vad snyggt, alltså rent estetiskt så är det ju otroligt balla klockor, lådor, allting kring det känns fint. Ja, men det, jag håller med dig, och det är alltihop andas racing och, ja, och 60-70-tal och, yes, nej, yes, helt rätt. Nej, men precis. Nej, men för alltså när jag var liten, min närmsta granne och mina bästa vänner på den tiden, farsan jobbade för Philip Morris och åkte runt på alla F1-tävlingar och de hade liksom huset fullt med hojerprylar, väckarklockorna med hjälmen, foton och jag kommer ihåg, jag fick bland annat ett signerat foto av James Hunt och det tyckte jag så här het. Det var han som liksom hjälpte, drog ut Ronnie Peterson ur bilen och liksom han smällde och jag fick en sån här klocka och jag hade en, fast den fick jag inte av dem, någon sån här Lotus John Player Special Lotusen som vi stoppade smällar i. Även den här hojerhjälmen gick, var med i någon lek med Kina puffar så här. Och idag kan jag säga, fasen, det var dumt. Men det var kul då. Det var kul då. Nej, men precis. Nej, men så då, just den där loggan, fan, det där är snyggt. Ja. Jag kände så här när du kom in och lassade upp allt att jag blev helt så här, Det är precis den känslan det ska vara. Att jag liksom gick upp i varv över att se så mycket coola grejer. Ja. Men vi kan väl jag tar av mig min gamla skitklocka. Ja. Vad har vi här? Här ser ju ut som en Autavia. Exakt. Det är ju faktiskt en Orange Boy. Mm. Den riktiga Orange Boy. Det är ju en benämning som gärna liksom sprids och sätts på alla hojar som har lite orange på sig. Ja. Men det här är den som faktiskt är Orange Boy. Ja. Är det den som vad heter han? Mick Jagger har på sig? Nej, det är det inte. För han har ju också någon orange. Ja, men precis. Han har en 1160-630P för plongeur. Nu är min franska inte så bra. Så att, men det säger dykaranpassade varianten. Ja. Alltså, för det är också en sån där grej. När man börjar kolla efter hojer, då får man upp så här fina bilder på, ja, men bland annat Mick Jagger som står utanför någon klubb lite på sniskan. Exakt. Men han hade en Carrera också. Ja, ja, precis. Ja. Ja, men så att om man liksom letar efter de där kopplingarna med coola räsestjärnor, liksom allt ifrån Jocken Rindt, Andretti, Ronnie Peterson, alla Exakt. Har ju liksom haft hojer och koppling till hojer. Just det, Orange Boy, och den där är automatisk. Exakt. Och hur var det, visst var hojer med liksom och tävlade om att bli det första automatiska kronografverket? Ja, men precis. Tillsammans med Buren och Breitling så var de ju ett av de tre liksom märkena som tävlade om det. Medan Zenit var det andra och sen Seiko det tredje. Ja, ja. Och sen finns det ju alla möjliga uppfattningar om vem som var först faktiskt. Ja, men precis. Jag brukar ju säga att Seiko vann eftersom jag har en sån 6139. Men... Jag tror att de var först egentligen ut på marknaden i alla fall. Ja. Och det här ser ut som jag brukar säga storökarklockan, Viceroy, fast det är inte det, va? Nej, exakt. Det är samma färgskala som Viceroy, fast den här är manuell med ett 7736-verk i.
snällt. Ja, men det är inte lätt att veta. Heuer själva visste ju inte. När de, eller det kanske var reklambyrån. För när de gjorde den där reklamkampanjen. Då var, är det väl ingen Viceroy som är på bilden. Du vet, jag faktiskt inte, jag har inte tänkt på det. Jo, men det, alltså, jag såg någon video som handlade om att han har en Orange Boy på sig. Ja, men vi kanske ska berätta det att Viceroy var ett cigarettmärke i USA. Exakt. Och de ville bli liksom lite mera tuffa och lite manliga. Så då började de sponsra Formel 1 och racing. Och i samma veva så kontaktade de Heuer. Och om man skickade in endflärp, alltså en av kartongbitarna på en limpa Viceroy cigaretter, så kunde man köpa en Octavia för $88. Exakt. Och den med tachymeterskalan och den vanliga då MH meters hour bezelen, vridringen, den kostade $200 i affären. Yes. Så det var ett ruggigt klipp. Köp en limpa cig, skicka in och så får man den så här för $88. Ja, men den här är ju, de här är ju skitcoola. Men du gillar lite mer det här chunky stuket eller liksom, ja, för du har ingen av de där tidigare är ju lite mer tunna, slimmade boetter. Exakt. Nej, jag tycker att de här är, de sitter perfekt med. Ja. De är, så att alla de här är ju 42 ungefär i millimeter. Det blir rätt lagom. Ja. Monaco är ju mindre egentligen, fast den känns ju större som en fyrkantig. Ja. Monaco är ju den här och den har man ju bland annat sett vad heter han? Filmstjärnan som körde racing. Steve McQueen. Steve McQueen har på sig bland annat. Exakt. I den klassiska Le Mans-rullen. Ja. Så att det är mycket sån här nostalgi och liksom för oss som har liksom så här sitta framför datorn jobb så får man ju skön feeling. Exakt. Liksom att nu sitter jag där. Nu kör jag. Den är lite skön också för att det är ju egentligen en klocka som Heuer inte tänkte skulle vara förknippad med motorsport alls. Nej. Utan snarare lite avantgarde och lite arkitektur och lite sånt där. Ja. Istället. Men McQueen själv tyckte att det var den klockan han ville ha. Ja. Ja, den är ju svincool. Den har ju onekligen en liksom ja, men det finns ju ingen lik. Den Nej. Är ju helt unik i sin Verkligen. Utformning. Ja. Och men den kom ju liksom i olika varianter. Och här ser vi, här har du två olika, eller hur? Ja, men precis. Den första är ju manuella med 77-36-verk igen. Ja. Och sen den andra är den gråa. Det är en med kaliber 15. Ja. Vilket är ett lite enklare variant av kaliber 12, 11 och 12 som sitter idag i de klassiska automatiska Monacon och Octavia numera. Ja, precis. Och Octavia, visst, det kom ju från början från att det var både automobil och aviation. Exakt. Att det var liksom egentligen tid, alltså som satt på instrumentpanelen. Precis. På racerbilar eller i flygplan. Så att det var liksom en instrumentklocka för tidtagning. Och sen så blev det armbandsur när Lil Heuer tog över, eller hur? På Exakt. 60-talet. Var det han som hette Jack? Yes. Jack Heuer. Precis. Det är han som ligger bakom karriären och Octavian. Och för oss som gillar racing, han skänkte ju personligen också. Vad var det? Vilken? Det var en karriär? Ja, men precis. Helguls karriären på 70-talet till alla F1-förarna. För de sponsrade Formel 1 med tidtagningsutrustning och med klockor till förarna. Så de var ju tidiga ambassadörer för klockorna. Jag ska slänga upp en bild för Ronny Petterssons guld Carrera dök upp. Dödsboet skulle sälja. Vilket är, alltså det är ju snacka om unik proveniens, att det är vår största racerförare någonsin och en av de största i världen. Som hans klocka som han fick av Jack Heuer hamnar på auktion. Och nu är den på Tag Heuers museum. Ja, det var de som knep den. För 2 miljoner drygt. Ja, det är bra. Det är bra. Hyfsat betalt. Det är hyfsat betalt. Ja, men så där hade vi Monaco. Och vad har vi här då? Där har vi Montrealen.
som jag också kom på, det är ju en riktig 70-talsklump. Just i det här utförandet så är det ju samma som Stefan Belloff använde. Som var den som satte varvrekordet på Nürburgring 1983 tror jag det var. Som höll sig fram till bara för några år sedan. Ja, det är coolt. I en cool. Porsche 956. 956. Får jag öppna? Ja, absolut. Ja, men ibland blir jag lite så här när man ska öppna band och, eller öppna länkar. Och hur hårt får man dra i någon annans klocka? Det är bara rycka och dras lite. De är gjorda för att användas. Ja, men det är bra. Ja, för ibland när vi har så här klockträffar, då brukar vi alltid så här, eller varna och säga till innan att dra inte igång, slit inte upp, tryck inte igång kronograferna här. För det är inget kul att förstöra någon annans klocka. Men här, det är ju ruggigt fint skick på alla du har. Jag har ju väldigt fin borstning och det är inga skräp klockor. Alltså just den där har ju faktiskt fått boetten renoverad. All right. Coolt. Av Abel Kort i Belgien. Ja. Som är liksom känd Heuer renoverare. Ja. Ja, den var väldigt fin. Just Montrealen blir lite trist när inte den när boetten är lite för blanksliten. Ja, den är så, det är så tydlig borstning på den. Ja, men precis. Och det är så mycket yta som är exakt. Borstat. På de där så kanske inte det spelar någon roll. De som jag pekar på nu. Jag ska filma så att ni ser. Här är ju ytan. En ganska stor yta som är borstad. Och det är de där strecken ni ser där. Och det är samma sak på de här boetterna, att det är en borstning runt om. Men där är inte ytan lika stor. Ja. Jag provar väl så här så att jag inte glömmer. Så filmar jag lite under tiden. Och det är ungefär så här brukar det ju se ut när vi träffas. Att folk så här, drar fram kameror, börjar googla referenser. Vad hette han? Har du sett det här klippet från Nürburgring när han flyger där? Jag hade lagt upp dem i kronologisk ordning och visst var den här någonstans också. Ja, typ. Den där är nog egentligen lite för, men det är skit. Ja. Och vad har vi här då? Det här är en av mina favoriter. Jag får ju så här craving då och då att jag ska ha en sån här jäkla diver. Ja, det där är ju Diver 100. 11063 som är sista reffen på avtagen. Mm. Samma diameter men lite chunkigare så den känns lite större än de tidigare. Mm. Och första och enda Autavian som har Mercedes-visare och de här runda lumprickarna som den har. Mm. Mercedes-visare, det är, ni ser timvisaren där, ser ut som en Mercedes-stjärna. Och här har man också en dykbesäll, alltså ni ser meters och 60, 40, 45, 40. Och det hade man för att kunna dyka med den helt enkelt. Och vrida in så att man fick hur länge man är på det djupet. Just den där hittade jag på en loppis i Florida. I helt slaktat skick. Ja. Och har sen renoverat den steg för steg till skick den är. Ja, den är ruggigt fin. Men jag kommer ihåg när du köpte den att jag gillar ju lite slitna. Ja, för det var en annan vridring i då som var som att fan, den där var ju ball. Den är helt blankpolerad. Den ligger där hemma också så att man kan sätta på den. Fast nu skulle inte den matcha resten. Nej, men precis. Ja, men det där är jobbigt för då måste du köpa en till som är lite sleten. Eller så spar du den till mig när jag hittar ett lik. Nästa lik du hittar i Florida kan du bara ringa. Ja, men den här var ju jäkligt cool. Vi tar ett så kallat wrist shot också. Så får ni se hur ball jag blir när jag har den där. Ja, shit. Men hur kommer det sig att du snöade in på just Heuer? Det är egentligen motorsporten och racingen som är kopplingen. Ja. Som jag alltid har varit bilintresserad och men tittat på motorsport och hållit på med motorsport. Sådär, så det kändes som Heuer var den naturliga marken. Ja, ja. Kommer ihåg när var liksom... Gick på högstadiet och satt nere i gillestugan hos en kompis och kollade på Le Mans. Ja. Fantastisk rulle. Dialogen är inte så betungande om man säger så, men filmningen är fantastisk. Och... Jag har inte sett den tyvärr, men det kan bli något. Det är ju liksom, den måste ju ställas på din bucket list. Ja, absolut.
Absolut. Nej, men jag är ju lite filmnörd annars. Och det är också så här... jag tror att det var Stanley Kubrick. Hade han ju en Monaco på armen. Ja, det finns någon fin bild på hans... En sån där, fast med den gråa tavlan och gråa subdial. Ja. Så att det finns även... Vad ska man säga? Det finns även filmnördskopplingar till Heuer. Och som sagt, rockkopplingen med vad heter han nu? Mikael. Ja. Men den här är ju cool. Pasadena. Berätta mer om den. Ja, men det är sena 70-tals Heuerarna. Det kom ju ett gäng olika varianter efter att de hade kört igenom avtalen och dem, och det kanske började tappa liksom. Ja, när man behövde göra lite nytänk och liksom försöka använda andra verk. Så det här är ju ett traditionellt Valier 7750-verk. Ja. Väldigt lik Porsches kronograf 1 som kom lite några år tidigare. Porsche Orfina. Och den hade också, de första hade också 7750-verket. Och sen kom väl den där med Lemania 5100-verket. Exakt, och den här kommer ju också sen med 5100-verket. Ja. Fast då tappar den Pasadena-namnet och heter bara Heuer 510-någonting. Ja, men har den samma liknande boett eller samma boett? Nej, det är samma boett. Ja. Och då kommer den också i sån här grå PVD-behandling också. Ja. Istället för den svart. Ja. Och kom de med svart länk också? Eller? Ja, de kom med svart länk. Länken är så jäkla trist på den där borten. Ja. Men du har den hemma? Ja. Ja. Trist, då menar du att den är lite fleten? Ja, precis. Ja. Ja. Nej, men... Plus att den är rätt trist. De här andra äldre hojarna har ju rätt fina länkar. Ja. Men de där är länken rätt enkel. Och inget speciellt kul. Nej, men precis. Ja, men den här är skitball. Och de här armbanden, du har ju... Ett gäng här ser man med samma. Är det det som heter Kofam? Kofam, yes. Och det är någon sorts syntetläder, eller ja, hur? Ja, precis. De här är ju nytillverkade läder i samma stil. Men det här är ett original Kofam som är någon plastmaterial. Ja. Vi tar ett gruppskott på alla de där. Ja. Ja, men den här var ju jäkligt ball också. Vad är det här för någon då? Det är en regatta. Mm. Det är också ett Lemania-verk. Det kom ju redan på i... Tror jag i alla fall att det är ett Lemania. Mm. Aquastar-variant på 60-talet. Det var mycket nättare boett. Heuer körde den också i en annan lite nättare boett på sent 70-tal. Och sen kommer denna på tidigt 80-tal. Inte exakt samma boett som Octavian, men väldigt nära. Ja. Och den är ju... Liksom, rejäl wristpressen som man säger så. Ja, men precis. Och den har någon sorts nedräkningsfunktion också. Ja, men precis. Om jag trycker nu, vad händer då? Ja, då byter de färg. Så blir de först eller den ändrar upp. Mm-hmm. Ja, men det orkar. Ja, men vi gör det. Det blir roligt. Precis. Skruva ut den. Vi kan dra upp den så att den, om den var orkar med. Så kan du bara trycka på knappen så byter den färg. Och då är det alltså, för er som inte håller på med segling, så är det alltså att man har ju nedräkning tills man får, till starten går. Exakt. Så att man ska liksom kunna tajma när man åker över startlinjen. Och det fanns ju, visst var det Aquastar du sa också? Precis. Det har ju funnits Tissot och alla möjliga har ju använt samma verk. Och samma, så de här plupparna byter ju färg. Då. Efter en minut så byter de första till röd. Sen när alla har bytt till röda så har det gått 5 minuter. Och sen så byter de till gråa. Så när sista röda blir grå, då är det start. Ja, shit vad coolt. Ser ni där att det blir lite rött? Just då, Älvström har en liknande precis, också. Är det samma som den här? Ja, det är samma verk också. Lite annan boett än coolt. Den finns ju också i den fantastiskt konstiga färgen militärgrön. Det hade jag ätit av. Det känns inte så tydlig koppling mot med seglingen. Nej. Militärgrön. Nej, men precis. Men den där var ju ashäftig. Och vad är det för just Tropic Sport blått? De här är ju underbara, de här banden. Hittar ni sådana Tropic Sport, köp. För de funkar ju både på kronografer och dykare och... är extremt sköna jämfört med alla andra. Ja, det är ju lätt det skönaste gummibandet som finns. Ja, jag tror att jag filmade åt fel håll förra gången. Jag gör så här.
Det här är kul för er tittare att se. Klockor. Ja, jäklar vad mycket fint. Och där ligger den och tickar. Trevligt. Vad? Just är det någon? Nu har vi den och den. Här har vi en chunky bit. Jag kommer ihåg att när jag hade Heuer så var det liksom, ja, men lite grann så här att när Heuer köptes av Tag. Exakt. Så det blev Tag Heuer. Då var det liksom lite så här alltså då nej, sådana får man inte ha. Nej. Det får man inte tycka om, men de har ju ändå gjort jäkligt mycket balla. Men de har ju gjort några riktigt tuffa. Ja, absolut. Många av dem, den här kom ju som en Heuer först. Mm. Det är ju Super Pro 1000 meters dykan. Mm. Just det här exemplaret är ju då en Tag. Och sen så med det för att vara en dykare väldigt märkliga valet med en guldig bisel. Mm. Mm. Ja, men precis. Det gör ju lite extra skönt. Men för den här boetten finns ju i andra. Ja, precis. Men med andra vridringar. Exakt. Som inte är lika spektakulära. Eller precis. Hur? Det ser ut som den här Nautilus-boetten som hade 1000 meter. Ja, precis. Och även Aquastar har använt den på Bentos. Just det. Just det. För det är ju en skön stilkrock mellan den där och vridringen. Den är ju helt galen faktiskt. Men visst finns den med stålfärgad bezel också? Absolut. Nej, de absolut flesta är ju det. Sen så finns den även med Heuer-tavla första året. Men de är tyvärr ovanliga. Ja. Eller vadå tyvärr? Har man en så är det roligt. Exakt. Jag har haft den, men jag fick för mig att jag inte gillade den. Då sålde den. Vansinnigt. Sålde den för billigt? Ja, säkert. Säkert. Jag köpte den när jag hade influensa och eftersom du förknippade den bara med att jag var dålig. Så att, då tyckte jag att, nej, den här kan jag ta på. Ja, men den här alltså, var ju... Den här ingen var ju... logik alltså. Nej, men så brukar det ju vara. Men hur är det liksom... hur är det liksom samlingsmässigt? Jag tar på mig den här, för den här gillar jag mest. Av någon underlig anledning. Nej, men den är ju svincool. Nej, men hur är det med liksom samlingsstatusen för dig? Går det liksom i perioder eller är du alltid liksom hungrig och på jakt? Nej, men det går väl i omgångar. Ja. Som för de flesta skulle jag säga. Det är liksom lite upp och ner. Och sen så plötsligt så hittar man någonting som man bara snör in sig på att måste jag ha den modellen. Ja. Så att, men det är klart att det går. Nu tycker jag att det är lite jobbigt för nu är jag så nöjd med alla de här så jag vill inte sälja något av dem. Nej. Utan då måste jag liksom... Vänta tills nästa grej kommer. Ja, men precis. Ja, nej, men så är det. Ja, men det här behöver du ju inte. Ja, men det skulle väl vara då och om du skulle få för att köpa någon av de tidigare varianterna. Alltså typ, vi håller upp den där. Alltså de var ju lite tunnare från början. 60-tals varianterna har ju lite mer slimmad på ett och lite mindre liksom. Ja, exakt. Men en sån skulle man ju absolut kunna tänka. Men det är så mycket pengar för de fina exen också. Ja. Så då kan man plötsligt köpa flera andra istället. Ja, nej, men precis. Nej, men så tänker ju jag också med mina grejer. Att liksom, om man kan köpa... Nej, men då omsätter jag alltid till det som jag är mest intresserad av. Ja, exakt. Nej, men så det är väl bra. Det var ju mest... Jag gillade ju den där... Jag och Patrik, vi bytlånade också någon gång. Ja. Patrik, han fick för sig att han skulle köpa en Speedmaster och jag skulle ha en Viceroy Octavia. För liksom, ja, men jag har gått runt och glott på dem så länge och tycker också att det är så jäkla cool historia att ha den där storrökarklockan. Liksom. Det är någonting speciellt med det. Så då bytlånade vi. Så han fick låna min Speedmaster och jag fick låna... jag vet inte om det var den här eller om det var en... Nej, det var en Viceroy. Det var en Viceroy som försvann sen. Precis. Nej, men den finns nog... Den finns nog på min lista. Och jag tycker också att... själva estetiken med den röda sekundvisaren och... vita subdials, loggan, tacky-skalan är för jäkla bra. Ja. Ja, men det är så klint. Ja. Men så ändå lite färg som sticker ut sådär. Ja. Nej, men de är ju svinsköna de här faktiskt. Och
Var det gjordes det många eller liksom hur ökade de takten när de drog iväg den här reklamkampanjen? Lite grann. Det är ju svårt att sätta exakta antal på hojer, för de har inte lite, det finns inga register på samma sätt som till exempel Omega. Nej. Utan det är ju mer uppskattningar utav kända serienummer och sådär. Men Vice-hojen är ju den vanligaste kan man säga. Ja. Och, så det är väl ett antal tusen i alla fall. Säg fem eller någonting sånt. Ja, ja. Om man jämför med Monaco som gjordes ju under 5000 ex alla modeller. Ja. Och nu har inte jag riktigt hängt med men, prismässigt, men man kan väl få en Viceroy fortfarande alltså, mellan 30 och 40? Ja, absolut. Ja. Ja, och det kan ju låta extremt mycket för vanligt folk, eller vad man ska säga, som inte har flippat liksom så här, att tycka att mellan 30 och 40 tusen är väl ändå rimligt för en kronograf. Men med tanke på vad de tidiga har gått för och sådär, så är det bra. Och plus att det liksom ändå är, vad ska man säga, det är en jäkligt snygg klocka. Den är historiskt intressant. Den klickar i många boxar. Och nu känns den inte så jävla. Men det här är ju manuella verket i. Yes. Den är lite slimmare. Lite tunnare. Yes. För då, jag tror att det var det som jag tyckte när vi bytlånade. Att den var liksom lite för tjock. Den här är ju nog lite tjockare som är automaten. Ja. Ja, det var fan det lilla. Det är inte mycket. Alltså, nej, det är inte mycket. Det är baklocket som sticker ner lite precis. Till... Men den sticker upp lite högre på handleden. Ja. Ja. Nej, det är fasen inte mycket skillnad. Men om man skulle ha ett NATO-band på, gud förbjude, så blir det ju, då bygger den ju upp lite till. Varför man nu skulle vilja ha det på sig? Nej, vet ingen aning. Får du få upp den lite? Man tycker att den syns inte så bra under manschetten. Ja, men fasen var roligt. Och jag måste passa på. Ni får förlåta mig, hörni. Det är så sällan som jag, eller så sällan är det inte, som jag får prova. Bara sitta helt ostört och roffa åt mig bland hojer, coola hojer, klockor. Nej, men den här är också för jävla bra. Men alltså, använder de den och dök med, eller liksom, är det egentligen bara en gimmick? Ja, liksom, att det finns ju såklart marknadsföringsbilder på dem, men om det är någon som någonsin dök med dem eller inte, det vet jag inte. Nej. Den här är faktiskt trycktestad och, till 100 meter. Så. Ja, det är inget som hindrar dig då, det är bara plumsa i. Ja, fasen var schysst. Men du, om man liksom är sugen... Om man känner så här hojer-craving, jag måste ha en hojer, hur ska man gå tillväga? Liksom? Ja, men ett, läs på nätet, onthedash.com eller kaliber11.com. Det är ju de två liksom, främsta källorna. Och sen så de här, om man nu är snöat in på Monaco till exempel eller Otavia. De här böckerna som finns och som är utgivna av två engelska samlare. Mm. De är ju grymma. Det är ju liksom en referensbibliotek verkligen. Mm. De är inte billiga, men å andra sidan så är det en bra försäkring innan man köper klockan. Mm. Och kolla, det finns serienummer, det finns liksom vad är okej och inte okej, kombinationer och så vidare i det, så att man inte går på några nitar, för det finns väldigt mycket, jag ska inte säga skräp, för det är det ju inte, men med liksom hopplock där ute med liksom tavel och visa kombinationer och sånt där som inte stämmer. Mm. Det är inte helt lätt att hitta delarna alltid nu. Nej, precis. Verkligen inte. Och sen är det ju, vad ska man säga, förr i tiden var ju inte urmakarna och inte heller klockägarna lika petiga som vi är idag. Nej. Att det liksom är, men jag tar de här visarna. Okej, ja, men det blir ungefär likadant. Ja. Och har man en sån klocka och så ska man sen flippa den, eller sälja då, så kan det ju bli svårt. Exakt. För då kommer ju någon liten nörd och påpekar att nej, den där tryckknappen ska inte se ut sådär, eller sådär såg de inte ut från början. Så att det är ju lite, om man vill tänka sig att man vill ha tillbaka pengarna för det man köper, så var lite noga. Ja, men det här har ju varit bruks
för mig från början. Mm. Oavsett om det har varit liksom vanliga människor som har haft det, eller om det för den delen har varit en racerförare, eller de har varit militärt issued eller någonting sånt där, så har det varit bruksförare. Så därför så kan de ju mycket väl ha liksom, delar som har bytts ut inte stämmer 100%. Nej, nej shit. Alltså, men det, och sen är det ju också, det är ju inte bara vad ska man säga, för att man ska köpa en klocka som man vill ha en sån här bok. De är otroligt fina ju. Ja, de är väldigt, väldigt bra. Alltså man blir mer sugen om något annat när man köpt boken. Ja. Ja, men precis, precis. Ja, verkligen. Ja, fina bilder och just det, den här är ju cool. Den här är ju cool. Indianapolis Speedway. Det är riktigt kul. Det finns ju en del hojar med andra loggor tryckta på det. Ja. Den här är ju ett exempel. Det finns ju Volvo och alla möjliga också. MG och sånt där. Mm. Och just Indianapolisen var ju lite... Finns det lite olika varianter av historien bakom, om det var för att man skulle sälja dem i giftshoppen eller för att man skulle ge bort det till folk som var på ägarens innerlista. Ja. Alltså med tanke på hur otroligt ovanlig den är, så skulle jag inte tro att man sålde den i giftshoppen, för då borde det finnas fler. Ja, ja. Ja. Hur många finns det då? Har du, stod alltså, det är ju, ja, det stod det någonstans. Det är ju under 10 i alla fall. Ja. Och har du sett några säljas? Eller är det ja, liksom... det har varit något sål. Och några lösa urtavlor också ett sål. All right. Ja. Och det är klart, det är ju lockande att köpa en urtavla. Man har resten av klockan och stoppa i den och bumpa upp värdet på den. Ja, men precis. Precis. Ja, men så... ja. Men jag tror att de gjorde ju inte klockor mindre än 50 per batch. Nej. Vad jag har förstått. Nej. Så att... Men sen är det ju inte säkert att de stoppade i 50, liksom stoppade i tavlan i 50 stycken. Att nej, de men bara precis. Kom 10 till honom. Ja, eller sånt. Ja. Nej, men så det är ju, ska man köpa, var lite petig och kolla. Och är det så att man har alldeles för mycket pengar över och skiter lite grann i sådana där saker. Det är klart att man kan köpa en som är tillfixad och utbytt och sådär. Men då är det inte säkert att det är att man får tillbaka pengarna helt enkelt. Och det finns... Det finns handlare som skiter i sånt. Det finns handlare som mörkar sånt. Så att de kan lägga ut den för vad en korrekt skulle kosta. Och kanske lite till. Och så tror man att bara för att de har ett fint skyltfönster. Och inte gör något annat än att sälja klockor. Nej. Att de är väldigt reko. Men de vill ju bara, vad ska man säga, de vill ju bara ha smet. Så är det, absolut. Helt enkelt. Så även böckerna, läsa lite på nätet. Ja. Är man medlem på Klockslack och är sugen på någonting, så släng iväg ett meddelande. Ja. PR1973 heter jag där. Mm. Hjälper gärna till. Ja. Om det är någonting. Och PR1973 också på Instagram. Yes. Sen kan ni gå in och kika på feeden på alla coola klockor. Och mer om man ska liksom, om man vill doppa ner tån lite grann och börja, vad är en bra inkörs? Ja, men förutom att ta med det här som vi snackar om, som ändå är lite dyrare, så tycker jag att dykarna från 80-talet är klockan. Ja. Som är liksom MRP-boetterna. Ja. Finns lite olika storlekar, 42, 38, kvartsautomatare, PVD-behandlingar eller vanliga stål och så vidare. Det är ju klockan klockor att börja med. Nej, jag håller med. Och de är ju oss. De är ju coola. De ser ut ungefär som... De ser ut som den här. Nej, men precis. Nej, men de är ju coola och på något jäkla konstigt sätt. Så, ja, men eftersom den finns ju i massor med olika märk. Mm. Finns hur mycket som helst. Yes. No name som använt exakt samma urverk, exakt samma boetter. Men det står ett annat namn på dem. Ja. Men står det Heuer på tavlan, då är det någonting som pirrar till lite extra. Lite läckare. Och det är konstigt att just liksom den där... den här loggan kan få folk att liksom, istället för att köpa en klocka då för 2 500, så vill man liksom betala 15 eller kanske till och med 20 i fint skick för den här lilla loggan. Men det är i princip, det är ju samma klocka. Ja, visst är det. Det finns ju ingen logik egentligen alls. Men hur mycket av det här är så är logiskt? Nej, men precis. Kvalitetsmässigt kan man nog hitta någonting som är lika bra, men betydligt billigare. Och det är ju för att man vill ha den där lilla grejen. Liksom. Och att det tilltalar en på något märkligt, speciellt sätt. Som inte går att förklara. Ja, nej men precis. Nej, men det är coolt. Väldigt mycket fina grejer här. Den här är ju fin. Ser ni den där?
Vi tar en bild. Oj, det var tur att det inte låg en klocka under där. Fan, det hade varit typiskt. Gummo sabbar live. Ja, hörni, glöm inte att prenumerera. Alla som prenumererar och trycker på prenumerera-knappen och skriver en liten kommentar kan få en sån här fin tygpatch. Väldigt kul. Trevligt att du fick komma hit. Ja, tack för att du fick komma hit. Nej, men vad roligt. Det har verkligen varit liksom, vad ska man säga? För oss som är vana att så här, samlas och träffa och klämma på varandras klockor, så har den här pandemin, det har slagit jäkligt hårt. Ja. Vi är nog den mest utsatta gruppen, skulle jag tro. Ja. Verkligen. Nej, det var superkul att vara. Ja, ja, men vad roligt. Hörrni, gå in och prenumerera. Gå in och tjata med oss i tråden på Vintage Watch Club som ligger på Klocksnack. Och så får ni ha det så bra så länge. Hej då, hörrni. Hej då. Thank you.